Jonas, nu är vi på plats här i Rosengård tillsammans med dig och MKB. Berätta först innan vi djupdyker ner i MKB och Proptech Championship. Jonas Stark, vem är du? Jag har jobbat med bostäder i 10-15 år och trivs väldigt, väldigt bra med det. Fantastiskt jobb att få jobba med människors hem och bostäder och få vara med och bidra till en så viktig del av människors liv. Mm. MKB har ungefär 65 000 malmöbor som bor i våra lägenheter och våra bostäder och få vara en del av Malmö och Malmös utveckling. Jag är ju själv uppvuxen på andra sidan vägen här på Rosengård och min mamma har ju bott på MKBs fastigheter i över 20 år. Men när man pratar om Rosengård och den liten historien och framtiden, hur vi ser på Rosengård, hur ser du på det? Rosengård är ett fantastiskt fint område. Väldigt trivsamt och väldigt trevligt. Människorna som bor här trivs jättebra. Samtidigt så finns det utmaningar med Rosengård. Vi ser att vi vill förflytta Rosengård tillsammans med de boende, tillsammans med våra kunder som finns här. Och förflytta Rosengård så att det inte är ett utsatt område. Och när man vill förflytta en stadsdel och en del så är ju tech och innovation en viktig del av den processen. Så hur ser du, hur kom Proptech Championship in i MKBs mindset? Det är två för oss väldigt viktiga processer och det är dels våra kunder och interagera med våra kunder. Det är dels att jobba med den tekniska förvaltningen och jobba med de delarna. Och vi ser att vi kan göra vinningar och effektivisera och förbättra båda de delarna. Och vi tror att Proptech kan vara en del i den lösningen. När vi startade diskussionen gällande Proptech Championship Energize på MKB så skulle vi välja tre stycken kategorier. Och det har ju varit olika från år till år. Nu har ni ju valt tre kategorier. Den första är ju hyresgästnöjdheten. Kan du förklara lite hur ni tänkte där och varför ni har lagt vikt på den kategorin? Vi vill ha nöjda kunder. Det är jätteviktigt för oss. Vi vill att det ska vara enkelt. Att man som kund hos oss och som hyresgäst ska ha en enkel vardag. Vi vill att det ska gå snabbt. Vi vill att våra hyresgäster ska kunna få vara med och tycka till och ha ett inflytande. Och det tror vi att den här kategorin och de innovationerna som kommer in här kan stödja oss och hjälpa oss med detta. När vi pratar om kategori nummer två, optimerad fastighetsförvaltning, så har du ju alltid i våra samtal nämnt att ni vill förändra och verkligen göra en förändring när det kommer till den här kategorin. Precis så är det. Tänk om vi kan omdefiniera vad som är en bostadsförvaltning. Tänk om vi kan agera redan innan saker och ting går sönder, eller precis när saker och ting går sönder, så att kunderna inte ens märker det. Och därmed bidrar till att kunderna får en mycket, mycket bättre och enklare vardag. Och då kommer vi till den tredje kategorin som är ju vad vi kallar wildcard, som handlar om framtidens Rosengård. Hur tänker ni till här och hur tänker du gällande just den här kategorin? Jag tänker att de som är barn eller unga idag på Rosengård, vad förväntar de sig av stadsdelen i framtiden? Vad finns det för innovationer? Vad finns det för tekniska lösningar? Är det AI? Är det någonting? Hur lever man? Hur bor man? Finns det saker här som vi kan lyssna in och ta till oss när vi tillsammans med våra kunder bygger framtidens Rosengård? April 2024 så kör vi finalen. Om man tittar ett år framåt efter det, alltså 2025 i april, vad förväntar ni er? Vad har vi uppnått? Vår ambition är att Rosengård då har tagit det första steget för att kunna ligga i europeisk framkant när det gäller teknisk innovation. Både då kopplat till fastigheter och till kunder och kundernas nöjdhet.